6249 eller 6308 när allt föddes satte hans föräldrar in pengar på ett konto med fast ränta. Grafen visas hur beloppet växer. Okej? Okay? Så de har lagt 5000 från början. Ska vi titta nu då. Vilket belopp sattes in på kontoret? Ja, det är 5000 jag har sagt. Kronor. Därför dessa istället så. Startvärde. B. Hur stort är beloppet efter 10 år? Så vi ska titta på 10 år här. Ja. Vad blir det? Cirka 6000. Nej. Därför är det 10 000 där. Och det måste vara 7500. Cirka 7000. 7000. Se. När har beloppet fördubblats? Alltså till 10 000. Där är det. Och det är det 20 år. 20 år. Hur många år tar det innan beloppet har vuxit till 20 000? Så vi tittar 20 000. Där är det. Och det är det 40 år. Fördubblats två gånger. Ja, 5 till 20. Precis, 40 år.